God jul allihopa, eller Merry Christmas på er. Välkomna tillbaka till mig 24 Days of Christmas. Denna gång blir det en jul-challenge. Glögg och pepparkakor-challenge. För ett tag sedan, för några år sedan, så gjorde jag en pepparkaka och julmust-challenge. Man skulle doppa pepparkaka i julmust, men nu gör vi med glögg istället. Jag har glögg här i julkoppen. Ja. Och det luktar glögg. Mm, och så nu är en pepparkaka här. Pepparkaka är lite mörkt, ja. Nu kör vi. Och nu ska vi se. Jag har inte så chans. Det är goda att dricka glögg med. Doppa pepparkaka i glögg. Det var inte lika gott som att doppa pepparkaka i julmust. Men det är juligt med glögg och pepparkaka. För ett tag sedan gjorde jag julen versus julen för några år sedan. För 4 år sedan. Då fattar jag inte varför man drack glögg. Ja, men här var det chans. Jag är glögg också. Jag dricker ofta glögg i lite taget. Och sen så har vi den. Nu ska vi se här. Nu doppar vi också den här. Vi ska klara båda. Nu doppar vi ner här. Mm. Ja. Det är cash good. Det är inte äckligt. Nej. Och mjukkopp. Fint. Så är det. Och god jul på er. Jag klarade den här julkänslan. Det var enkelt. Ja. Trodde det skulle vara svårt, men det var det inte. Nej. Ja, men då får jag tacka för er som har tittat på det här. Årets sista challenge. Ja. Då säger jag julgilla. Julkommentera. Och julprenumerera sig på julklockan. Och julgilla. Så missar ni aldrig fortsättning min 24 Days of Christmas. Vi ses imorgon. Julgilla, julkommentera och julprenumerera. Julgilla, julkommentera och julprenumerera sig på julklockan och julgilla. Så missar ni aldrig fortsättning min 24 Days of Christmas. Vi hörs imorgon. God jul. Merry Christmas.